Oj. Du ser, det där ser ju farligt ut. Nej, här, nu går han in. Tänk om han går in där inne. Jo, Rolf, det gör han. Nej. Det vill inte jag. Usch, den nu vill jag inte att den ska... Nu är han inne. Ja, men jag kan väl inte göra något. Usch. Fy. Kom, han kommer väl ut igen, Madeline? Ja, det vet man ju inte var han tar vägen nu. Har han bara fått... Ja, nu kommer inte jag gå in där något. Ja. Jag borde ju kunna gå ut den där vägen.